Då är det lättare att ta den här över en tallrik och riva på än att ta den här konen som du ska bara... Välkommen till Talking Kitchen Tools med Badass Food Stories. Tack. Kul att ha dig här. Ja, svinhärligt. Vi har ju bett dig att ta med dig 5 av dina favorit köksredskap. Jag har med en mandolin, tranchéakniv, ett microplane, rivjärn, pincetter och en sifon. För en person som inte vet vad en trancheringskniv är, kan du förklara? Det är en kniv som är lite längre, smalare, som man egentligen då, som hör på ordet, är ju tranchera när man skär upp grejer. Jag använder ju den här till liksom allt ifrån hacka lök till filéfisk eller kött eller tranchera färdiga grejer. Liksom. Så att jag tycker den här är ju mer skönare allkniv än vad många andra kanske har en klassisk kockkniv som en allkniv. Är det något speciellt man ska tänka på när man ska köpa sin första kniv? Nej, men dels så ska den ligga bra i handen, men sen framförallt att det är liksom en bra tyngd som man, liksom, som man själv tycker är skön att jobba med. Liksom. Där är det ju olika från kock till kock och från märke till märke då givetvis. Så den här tycker jag är min absoluta favorit. Så man måste ju ta hand om kniven. Som att det också sitter ett ganska liksom ett fint ägg på den här, så måste du också underhålla den hela tiden så att ägget fortfarande är kvar, så att du har kvar skärpan. Det är kanske det största problemet folk, inte bara hemma utan även i restaurangköket. Man kör med kniven tills den är slö och sen så vässar man upp den. Då får du ju slipa så jäkla mycket på kniven och då tar man ju ner vet du, mycket av stålet. Så att håller man en vass hela tiden så kommer den hålla länge och man får ju alltid ett bra resultat. Liksom. Har du lite fler tips då? Så om man vill bli en bättre hemmakock, vad kan man göra då? Det absolut största problemet folk gör hemma tror jag, det är att de inte smakar på grejerna innan. De måste smaka på grejerna hela tiden liksom, och fundera på men är det något mer som behövs i den här? Behövs det mer salt eller syra eller sötma eller vad det nu än kan vara? Att man liksom tänker till hela vägen. Liksom. Du smakar av? Ja. Och sen så också liksom lägg en extra krona på bra råvaror istället för att liksom köpa mycket och billigt. Liksom köp eller lite mindre kött och köp någonting riktigt bra. Eller köp en lite dyrare ekologiska morötter för att det kommer bli bättre i slutet. Så att det, 9 av 10 gånger så är de ju kanske godare också. Och om vi går vidare då, så har du ju mer en mandolin. Ja, det finns ju massa olika sorts mandoliner och jag gillar väl kanske alltså mandolin överlag och jobbar jättemycket med det. Just den här är ju en ganska liten klassisk variant där man bara finns lite få inställningar på. Du kan skiva väldigt tunt, du kan göra det ganska fort. Du kan ju få en tunnare och jämnare skiva med en mandolin än vad du får med en kniv. Och det är väl det som är liksom ganska smidigt. När du får tunna grönsaker som är krispiga är oftast kanske lite härligare att äta än tjocka, klumpiga bitar utav en grönsak. Liksom. Det här finns ju alltid med i någon form när jag gör en meny eller någonting sånt. Det är alltid någonting som är hyvlat. Men berätta, hur använder den? Om vi tar den rätten jag sökte in med till årets kock. Det var ju rätt med märgrökt gös och en vattenkräst sabayon. Och sen på den så var det ju både rå och picklad majrova. Så då tog jag hyvlade upp och hälften av skivorna tog jag bara la isvatten bara för att få den här tunna, fräscha krispigheten. Och sen andra hälften tog jag picklad in. De är liksom ganska görbara så att man liksom får en ganska... kan man böja dem och göra den liksom ganska snyggt och elegant. Liksom. Det är ett enkelt sätt att få det nättare och elegantare även liksom i hemmaköket. Att få det, liksom, det finns ju vet du, de här som man kan sätta upp små tänder i så att det blir liksom långa remser och sådana saker. Så att det är ett bra och smidigt sätt om man faktiskt vill hitta det. Det är en bättre hemmakock. Ja, men faktiskt. Men vi går vidare då. Så har du också... Microplane. Jag tycker att ett microplane är smidigt att ha. Det finns ju också jättemånga olika varianter om man vill liksom hur grovt man vill ha det eller sådana saker. Inte helt olikt från en mandolin egentligen, bara att det är liksom mindre grejer. Kanon om man liksom gör ett smör och vill riva på det och ser lite fluffigt och härligt ut. Eller riva ost eller nötter eller sådana saker så är det ju liksom kanon. Ja men det är också så här, ska du riva någonting över någonting eller så här, du har en citron och ska dra lite citronzest eller sådär. Då är det ju lättare att ta den här över en tallrik och riva på än att ta den här konen som du ska bara... därför tycker jag det är ganska smidigt att man har ett handtag man kan hålla. Just det här är väldigt fint med trähandtag och sådana saker. Det är jättebra om man ska ha det typ ut i matsalen eller någonting sånt. Jag tycker också hemma i köket. Det är också rätt nice att alltså, det är lite enklare att jobba med. Ja, men sen så är det också en ganska fin detalj. Det är en ganska fin, ett fint redskap liksom, som man gärna har framme eller sådär också. Vi har faktiskt nyss investerat i en... sifon. Exakt. Lite så här, okej, hur fan gör man?
Så vad ska man tänka på? Kan vi få en crash course? Vad man ska tänka på? Nej, men som i allting annat, eller som de andra grejerna, så finns det olika sorters. Det här är en termosifon, så att det är liksom som en termos. Så att du kan ju hälla ner en kall vätska eller en varm vätska, och sen så håller den temperaturen, obviously. Men principen är ju detsamma. Du drar ner en vätska, drar i en patron och sen så kör. En bara, inte två. Det beror liksom på också vad du är ute efter. Hur skummigt du vill ha eller hur mycket du vill ha. Jag fick väl höra någonstans att det ska alltid räcka med en patron. Okay. Men i regel så brukar jag nog också ha två. Så att då trycker du in ännu mer luft och det blir ännu mer luftigare. Men det sköna med den här tycker jag, typ, om man skulle göra då en hollandaise, säger vi, och damma ner den här. Då blir det ju liksom, har du bara en hollandaise på tallriken, det är ju jäkligt gött, men det är också ganska tungt. Du drar ner i den här och drar på en patron. Dels så får du ut en mycket större volym. Så där sparar du ju dels pengar på det när du jobbar på krogen. Men dels så blir det också mycket fluffigare och men känns liksom, det blir lite lättare att äta också. Det känns också lite nättare när du friar en fast exakt samma grej. Nej, det är nog när man vill kanske avancera upp sin matlagning lite. Det känns framförallt också när man ska plita och göra liksom lite snyggare, lite roligare plating. Så blir det mycket finare. Ja, det blir mycket elegantare. Verkligen. Ja. Än att bara liksom klicka en sås. Ja, eller så här med en potatiskräm till exempel. Mm. Det är ju kanske gott hur den är, men drar du i en sifon så kanske också blir mycket, du kan täcka någonting så det blir härligt och sen pudra med någonting. Eller du kan ju få in en helt annan fräschör i rätten. Pinsetter? Ja, jag tänkte vi har två olika sorter. Och det är också vad man gillar för när det kommer till tycke och smak. Vi har en som är liksom helt vanlig, kanske den vanligaste egentligen. Den här är ganska liten och nätt. Jag tycker den här är ganska härlig att göra med. Den sitter också ganska bra i handen. Och sen så är den här som har liksom som en liten spets på sig liksom. Som jag vet att många gillar att jobba med också. Så jag använder båda ganska mycket, men jag använder nog den här mest. Och det handlar nog mer kanske om vana än att det skulle vara någon liten större skillnad på dem egentligen, tror jag. Nu ska du laga upp en rätt. Du får bara använda ett tool. Vad tar du med dig? Du tror jag kommer välja kniven. Ja, tror jag. Ja, den måste du ju ha liksom. Det är svårt att skära i en grönsak med sifon eller ett microplane liksom. Det är klart att kniven kommer ju alltid vara närmast till hands liksom.